Hej och välkommen till Ballas kök. Idag ska jag göra en tartatata. Men som ni ser, det blir inte äppel, det blir fikon. Jag gillar att testa mig fram och idag ska bli fikon. Och det anledning som gjorde att jag var sugen att testa är att jag har besökare hemma. Och jag har fått såna ärliga produkter. Och denna kom från kallpressen i Jönköping. Så jag vet inte varför, men jag blev så sugen på när jag såg balsamik med apelsin. Och det doftade fantastiskt. Så jag tänker, jag måste testa en efterrätt som jag kom och använda den. Så jag ska göra en tartanta. Och jag brukar hitta på. Så jag lägger in smör och när den har smält lite så lägger jag på strösocker och låt karamellisera. Och sen tänker jag lägga den här härliga produkten i smör och socker och sen dela på mina fikon. Men jag börjar med att dela fikon. Fikon är delat. Smör är nästan smält. Sen lägger jag på socker. Det är så härligt att hitta på nya recept och experimentera sig fram. Jag brukar ha vanilj och citronskal tror jag har haft någon gång, men jag har aldrig gjort det med fikon eller som jag gör nu, smälter smör och sen ger på strösocker. Det har jag gjort förra gången och den var fantastiskt god att tanta. Vilken härlig, alltså det var så len och sen så mycket. Alltså sås, men ändå inte så rinnig det var. Och nu rör jag inte. Jag låter vara så tills socker smälter i smöret. Ganska mycket socker. Så. Och när den har smält och börjar bli sådär lite karamelliserad, då ska jag in med balsamik och med apelsin. Alltså, jag önskar att ni kunde känna doften. Jag vet inte, jag blev kär så fort jag såg den. Jag tänker bara, åh, den måste jag hitta på någonting. Och jag tror att det kommer att bli fantastiskt kombo, apelsin och fikon. Så den får puttra är sakta. Jag har på platta på sexan. Och när den har börjat att smälta så ska jag lägga i mina fickor. Som ni ser, den håller på att bli brun socker. Så nu ska vi testa. Så, jag tror att jag nöjer mig där. Eftersom jag aldrig testade produkter så vet jag inte hur mycket smak är. Och nu lägger jag på mina fikon. Så där, nu är alla fikon på plats. Och nu får fikon karamellisera tillsammans med den där apelsinbalsamik. Och alltså doft är helt magiskt. Ja, spännande att se resultat. Så nu får jag puttra här så fikon får en härlig färg. Och finns det kolla här. Helt underbart.
Och tills de blir lite mjuka. Sen är det dags för smördeg och sen in i ugnen. Kolla. Alltså doft. Mm. Magiskt. Nu är den som jag vill ha. Så nu kommer jag stänga av platta. Och sen få vara här. När vi sätter oss och äter. Så sätter jag på smördeg. Och sen in i ugnen i 200 grader. Tills deg har blivit gräddad. Och så den är lite ljummet när man ska äta efterrätt. Och jag kommer att servera med en vaniljglass. Jag tror att det kommer att bli magi. Så där, nu har vi ätit. Och är det dags att lägga på smördeg på fikon. Så där, nu är min tartetatan klar. Så jag ska hitta bara ett fat och vända den upp och ner. Så där, nu är min tartetanta på plats. Och hur gott ser inte det? Jag längtar att få smaka och känna varenda smak som finns där. Doft känner jag redan, men smaken. Snart ska vi få veta. En ny tartetanta är uppfunnen.